Skärtligt välkomna ska ni vara till en ny Mattimum reagerar på subreddits. Det här är det första introt jag gör till den här videon. Och välkomna ska ni vara till den. Hoppas att ni gillar, prenumererar och kommenterar och allting sånt här. Vi gör det här live, twitch.tv/mattimum. Här har vi alla som är med i chatten och kollar just nu live. Och ni får se det här i efterhand på YouTube. That's how it works. Vill du inte missa några livestreams, gå in och följ mig på Twitch. Det finns en länk i beskrivningen. Men nu ska vi kolla på en subreddit som heter r/ThereWasAnAttempt. Det var ett försök till att göra någonting. Titlarna står liksom There was an attempt to lock his brother outside. Jävlar, vänta, vad fan var det som hände? Jag hade aldrig kunnat ana att han skulle kasta sin tröja där. Det var 4 minuter lång. Nu känns det som att vi kollar på min subreddit och det är någonting som Lucas Narge har gjort som är 4 minuter långt. Ser det ut som att jag har attention span på 3 minuter och 57 sekunder eller? Nej, vi måste gå vidare till nästa. There was an attempt to name a woman. Miss, for $1, name a woman. Name a woman? Yeah. Who? Who? No, name a woman. Name a woman? Yeah. Yoga bag, name a woman. Sorry. No, name a woman. Name a woman? Yes, go. Any? Yes. Oh my god. Yes. This is so hard. Name a woman. What? Name a woman. Name a woman. No. Vänta, va? Hur kan de ha blivit så ställd? Name a woman. Miss, for $1, name a woman. Name a woman? Name a woman. But say bara någon. No, name a woman. Name a woman. Kim Kardashian. Freaking. Ja, fan, det var svårare än vad jag tänkte. Vänta nu här. Någon kan man ju säga. Jag kunde säga Kim Kardashian i alla fall. Det är typ den mest kända kvinnan på jorden. So there was an attempt to make it baby proof. Cool little bowl came in the mail today. It's completely baby proof. Does not come off no matter how hard you pull it. Got some great suction action. Oh, nice. So let's give it a shot. Agged. Very smart. There was an attempt to humanly release a mouse. Run free. Ooh, yeah, there it goes. Oh no, don't. There's a bird. Oh. There's a bird! No! Oh my fucking god, did that really just fucking happen? Swearing! You can't say fuck for fucking sake. Nu ska vi släppa ut den här musen för att den förtjänar att leva. Joink. There was an attempt to block a man's path. Oh. Det är som den där memen när det är liksom ett staket, nej en grind. Det står no entry och sen så är det liksom inget staket vid sidan som man bara kan gå runt. Nej, här kommer du inte in då. Gå en annan väg. Okej. Okay. There was an attempt to harass a female streamer. Don't. What is this? Jävlar så arg. I'm going to fuck your dad and give him a child he actually loves. Oh. Så jävla ägd han blev då. Alltså fy fan. Så jävla bra comeback. All cred to her alltså. There was an attempt to put the broken TV out of its misery. Jag har sett den här. Alltså det skrattet med. Men fy. Fan. De skulle alltså ha sönder tvn för den var trasig. De ville ha sönder den mer med en gaffel eller vad det var. And they fixed it. Ah! Why? Why are you so loud? Fan, det är som att kolla på mina gamla YouTube-videos. Okej, there was an attempt to blow the candles. Yay. You did it. Va? Jag fattar inte. Jaha! Han ville blåsa ut ljuset. Jag såg inte det. Jag fokuserar bara på den här ungen. Kolla på den här. Ägd. Han ville blåsa ut, men det var inte din födelsedag, lille skitunge. There was an attempt to capture a stunning footage. No, oh my god, oh my god. Vad fan tänker du med? Åh! Åh nej! Jag trodde den skulle ta slut innan någonting hände, men det där var ju fan ännu värre nästan. Oh my god, vilken idiot. Into the backrooms! Den där mobiltelefonen måste man gå in i backrooms för att hitta. Ja, det var trollet under bron som satt där och joinkade den där mobiltelefonen. There was an attempt to be tough. Det är så här jag ser typ YouTube-kommentarer som skriver hat. De bara, åh ditt jävla svin, vad fan är det spel? Vad tror du när du spelar Cuphead? Du är så dålig. Och sen skulle man träffa dem i verkligheten och de bara, jag älskar ditt content alltså. Aldrig skrivit en dålig kommentar. There was an attempt to eat a grape. Åh jävlar, mikrofonljudet gjorde det så mycket bättre. Alltså jävlar, det dishtar så högt. Jävla kul, kul video. There was an attempt to intimidate the opponent. Det var in-game, gamers. Det där är bilder från nya GTA 6 där. There was an attempt to make a cute panorama picture. That's a very thin cat. Du måste mata din katt lite mer. There was an attempt to intimidate the guy. Hey bror. Det är svenska ju. Oj, han har en hammare. Ja, det är skills skäcke. Oh jävlar. Oh! That was in game! Fan, det här GTA 6-spelet ser ju verkligen verkligt ut nu för tiden alltså. Jajamän. There was an attempt to get slammed with a birthday cake. Ah! Aj, aj, aj! Ta bort de där ljusen, jag ska visa en sak. Vad ska du visa? Okej. Ja, och med den huvudvärken, gamers, så säger vi tack för den här videon. Om du gillar den här videon får du jättegärna gilla och prenumerera och kommentera och allt sånt där. För det där var r/ThereWasAnAttempt. Gillar du såna här subreddit-videos när jag reagerar på dem så kanske du kan se en annan video här när jag reagerar på en annan subreddit. Eller så kan du kolla på något helt annat som vi har här. Tack så mycket för att ni kollade. Missa inte när jag är live nästa gång på twitch.tv. Bye bye!